Hej hej allihopa! Dags för en ny kluring. Du ska idag igen få testa ditt minne och lösa massa kluriga uppgifter. Och du kommer använda kroppen när du svarar och göra olika rörelser. Titta noga på nästa bild. Hur många Marianne-godisar såg du? Tror du att det var 10? Gör den här rörelsen. 11? Gör den här rörelsen. Och tror du det var 12? Så gör du den där rörelsen. Och rätt svar är 10. Hur många biljardbollar ser du på nästa film? Tror du det är 12? Gör du den här rörelsen. 13? Den här rörelsen. Och tror du det är 14, gör du den där rörelsen. Och rätt svar är 13. Titta noga på nästa bild. Hur många planeter såg du? 7. Gör du den här rörelsen. 8. Den här rörelsen. 9. Den här rörelsen. Och rätt svar är 8. Hur många sekunder tror du att elden brinner? Räkna. Redo. Gör du den här rörelsen. Tror du att det är 12? Gör du den här rörelsen. Eller 13? Gör du den här rörelsen. Och rätt svar är 11. Hur många tigrar ser du? Räkna. 16. Gör du den här rörelsen. 17. Gör du den här rörelsen. 18. Gör du den här rörelsen. Och rätt svar är 17. Och sista frågan. Hur många min ser du? Räkna noga. Tror du 18? Gör du den här rörelsen. 19.
17, den här rörelsen. Eller 20, den här. Och rätt svar är 18.